Best-for-soil anaerob smittämnessanering. Praktisk information. Vad är det? Och hur kan du använda det? ASD, steg för steg. Hej! Jag heter Lendert, forskare vid Wageningen universitet i Nederländerna. Jag ska prata om anaerob smittämnessanering, kort sagt ASD. I en annan Best-for-soil-video kommer jag att prata om fördelar och nackdelar med ASD. Vad är ASD? Termen ASD betyder Anerob smittämnessanering av jord. Det är en metod där man för en kort period stryper syretillförseln till ytjorden. De flesta smittämnen och nematoder klarar inte det och försvinner därför. ASD-metoden utvecklades i Nederländerna och Japan utifrån iakttagelsen att jord som översvämmats under en längre tid var mindre infekterad med jordbuna smittämnen eller nematoder. Denna effekt förklarades av syrebrist i dessa jordar. ASD är ett sätt att skapa sådana anaeroba förhållanden på ett konstgjort sätt, även i områden som inte är lämpliga för översvämning. ASD innebär att man lägger på ett ton gräs eller gröngödsel per hektar och centimeters jorddjup. Ofta tar man 40 ton per hektar för 40 centimeters djup. Jorden ska vara våt eller vätas. Ytan täcks sedan med praktiskt taget ogenomtränglig plastfolie, VIF. Beroende på målorganismerna bör täckningen ligga kvar i minst sex veckor. I princip duger vilket färskt växtmaterial som helst. Det kan vara nyklippt gräs eller skörderester av kol. Det viktiga är bara att materialet är färskt, så ingen halm, slam eller kompost. Resultaten blir bäst på sandjord. På lerjord varierar utfallet. Med ASD använder man inga glukosinolater. Det finns specialprodukter för att ersätta växtmaterialet så man får mera pålitliga resultat, särskilt på tyngre jordar. En bra fördelning av det organiska materialet i de översta 20–40 cm av jorden är mycket viktig. Ju finare materialet hackas, desto lättare blir underlaget koloniserat av bakterier och desto snabbare går syreutarmningen. Jordfuktigheten bör uppgå till åkerns maxkapacitet för en riktigt aktiv blomstring av jordlivsformer som äter det organiska materialet och gör slut på syrgasen. Praktiskt taget ogenomtränglig plastfolie, VIF, används för att förhindra tillströmning av syrgas utifrån. Jordlivsformerna använder upp all syrgas. Därmed får anaeroba bakterier möjlighet att föröka sig starkt och ta över matjorden. De producerar många giftiga ämnen, till exempel flyktiga fettsyror, som hämmar många parasiter och sjukdomar. Om det går hål i plasten, till exempel av fåglar och vilt, bör de lappas snarast. Fastän det inte är den enklaste metoden, så är det en metod med möjligheter. Se video 3 för information om effektiviteten, fler fördelar, men också några nackdelar.